Vi har skrivit en del på biafiber.se om Google Chromecast och Apple TV. Och här har vi de två varianterna, hur de ser ut. Detta är en Google Chromecast Ultra, den senaste modellen då alltså. Som man stoppar in i TVn här via HDMI-kontakten. Och sen har den en magnet så att man kan liksom låta den hänga bakom TVn utan att den syns. Den behöver spänningsmatas och gör det via en micro-USB. Men man kan inte ha vilken som helst, utan den följer med en spänningsadapter. Och den har en, ännu en funktion då, det är att här så kan man ha nätverkskabel och koppla in vid eluttaget. Och, så att enheten kan anslutas via Ethernet-kabel. Det går att köra den via trådlöst nätverk också. Men så ser den ut. Och den andra varianten vi har pratat om är då Apple TV. Och det här är Apple TV generation 4 som är lite tjockare. Och här på baksidan ser vi att man kopplar in en strömkabel, en apparatkabel. Man har HDMI ut till TVn och så har man då ett nätverksuttag där också. Till den så följer det med då en fjärrkontroll med lite volym, och här uppe en touchyta ungefär som man har på en smart telefon. Man sveper och så i menyerna. Vi får se mer på det sedan när vi tittar på hur den fungerar. Och den här laddas då via en laddkabel som följer med. Det är samma laddkabel som är till iPhone och iPad, de nya Lightning-kontakt. Som ni ser här då, så har Google Chromecast har ingen fjärrkontroll, utan till den får ni använda en smart telefon eller en surfplatta för att kunna hantera den. En annan skillnad då, det är att det är, till den här så finns det en app så att det fungerar både för iPhone och iPad och Android-enheter. Medan den här, om man vill spegla upp vad man har på sin telefon eller platta, så är det egentligen bara Apples egna som fungerar smidigt. Det går, om man är lite pysslig, att få igång det på den också. I den här så kör man apparna på telefonen eller på surfplattan. Och castar över, som man säger. Man gör en cast över till den här. Vi får se på det mer senare. Medan den här innehåller, då kan du köra appar direkt i. Du behöver ingen telefon utanför. Om vi först börjar med att titta på Chromecast, så har jag satt igång den här nu. Och den har alltså ingen egen fjärrkontroll, utan jag har plockat fram en iPad här som får agera fjärrkontroll. Det jag får göra då, det är att jag får starta en av apparna här. Och om vi startar SVT Play här, så ser man längst upp i hörnet här så finns det en symbol. Jag startar ett program här och så trycker jag på den symbolen. Och då får jag välja vilken Chromecast jag vill skicka det här till, om man har flera. Och då kommer det upp på skärmen på det här sättet. Och sedan så kan jag spola och lite så här. Jag kan pausa i fjärrkontrollen här då. Vi tittar på via free, som är de fria kanalerna, eller fria, det är TV3, TV6 och annat, fast med reklam i. Vi kan välja Jonna och Jocke låg överst här, som vi trycker på den. Och så startar vi den appen. Och då kommer det här också upp. Eller här nere kom det på denna. Att jag vill skicka upp den till Chromecast. Jag väljer den Chromecasten jag har här. Och så kommer det upp på TV:n. Så här tittar man alltså på Chromecast. Det kräver att man har
apparna och att man trycker då på symbolen för den appen som man vill skicka upp till TV:n. Det vi ser här då, det är Apple TV, fjärde generationen, och den kan jag styra ifrån fjärrkontrollen här, och den behöver inte se Apple TV för den går över radiofrekvenser. Så vi kan göra samma sak här. Vi går in på SVT Play-appen och titta, och vi kan väl se om vi kan starta samma program här då. Det var den va som vi hade i förra klippet. Och då kan jag bara starta det här. Och så startar det. Och jag kan justera volymen. Nu har jag kört båda på wifi. Det är ju bättre egentligen att ha nätverkskabel i, men i det här testet så kör jag bara wifi. Vi kan gå in på C-more, var vi inne på den andra också. Här kan vi se att vi kan gå in på olika program från TV4. Vi kan titta på vilka TV-kanaler det finns. Om vi börjar uppifrån och går bakåt, SVT24, Barnkanalen, Guld, Komedi och hela balletten neråt här. Och här uppe är sport, hockey, fotboll, live, kanaler, serie, SF-kanaler. Och jag kan starta 4 och titta på live-kanaler. Unga föräldrar började just nu. Och här kommer det reklamen. Sen kan jag då gå in och se programmen utan reklam också om jag vill. Här så kan jag gå in och titta på ett program som redan har gått på TV4. Så fungerar Apple TV och Chromecast. Vilket man väljer ju upp till dig. Jag tycker det är ganska smidigt med Apple TV med fjärrkontrollen. Chromecast kräver ju att du har en enhet som du kastar upp ditt tv-innehåll till tvn på.